Ja, Erkki Lönnqvist, vi sitter här i en båt som din pappa har ritat. Och jag har haft den stora äran, Jonathan Reiter heter jag har renoverat den här båten förra vintern. Och det där, det är ju din pappas modell. Ja, ja det stämmer. Det var från början av 50-talet som då utombordsmotorer började komma till Finland och liksom den här. Då att någonstans 54-55 började komma liksom sån motorer, utombordsmotorer som ser ut på det här sättet. Att 20 hästar, först runt 20 hästar då Johnson och Evinrud. Och småningom blev de större, att 58 redan byggdes det en Mahogny kabinbåt hos oss. Och då kom en exakt likadan, men det var då 35 hästar. Och då tyckte man att oj! Här blev en redan en stor utombordsmotor i en båt. Det blev byggt i Fors. Men att den här passbåten, det var just typiskt för en sån här stugbåt. Man åkte från stranden ut till stugan och då när motorerna började bli allt mera, utombordsmotorerna blev modernare och allmännare, så blev de här att de byggdes i serie riktigt hos oss. De här. Ja, det var ju David Sihvola som har byggt den här, han fick ju mallar av ja. Din pappa Sulo. Ja. Och det där, och 54 är den byggd. Ja. Och det där, så var det några andra också, någon Sikku Henriksson. Sigurd Henriksson i Lovisa. Det var på det sättet att David Sihvola jobbade på Finska Fiskeris båt, var riktigt i början på det här 50-talet. Men så började han sen att jobba i byggde en liten mindre egen verkstad och började jobba på egen hand. Och då frågade han utav min far att om han skulle få mallar utav honom att då börja bygga på serie, för att det var Telva och det var Maritim i Helsingfors som då så att säga sålde de här båtarna. Att Henriksson och Sihvola de byggde dem på serie hemma och de togs då till Helsingfors. Men att de såldes här i deras butiker. Just det. Ja. Och det där. Men hur var det med, byggde din pappa också själv av den här modellen? Jo, som jag just sa så det här, jag minns bra, riktigt bra. Och det var någonstans 53-54, jag var något 10 år när det där. Det fanns en läkare i Lovisa som hette Harry Vasen just. Och det här, han rökte alltid pipa, fast han var läkare och han hade alltid en doft kring sig. Han kom, jag kommer ihåg en gång att han kom hem till oss, min tvillingssyster. Och ja, vi var sjuka. Och det var då så allvarligt att de fick kalla då, var sen just Vassefarbror som vi kallade honom till oss. Och han var där. Men han fick en exakt sån här båt den tiden, just 53 okay. Eller 54. Just så. Ja, den här har ju köpts också då via Maritim och det där haft två ägarfamiljer tror jag. Nu är jag inte helt hundra på den här historiken, men den har legat på land sen 90-talet. Och det där här var ganska, den var lite dåligt uppallad så att kölen var krokig. Ja. Och sen de här alla borden i botten var alla spruckna och sen det som nog är säkert lite typ grej med den här var att mellan femte och sjätte bordet så var alla spanterna knäckta på båda sidorna. Just i det skarpaste slaget där. Ja, ja. Så nu spanterna blir ju alltid lite så här korkiga och torkar och på det sättet spänsten far i dem. Precis. Så nu när jag det där, om du kommer ihåg, kanske jag ringde till dig och frågade lite råd att när jag satt i de här nya spanterna så de är liksom kluvna så här. Med bandsåg. Oh ja, oh ja, så de är, men här sen när det botten blir rakt så där är den hel. Men sen har jag kluvit de här ändorna så att de börjar se lite bättre. Och det är ju det med när det är sådana här skarpa hörn så det där. Det ska vara väldigt bra basat. Eller ångan ska vara tillräckligt fuktig. Ja. Det är ofta som man tror att ångan ska vara mycket tryck, men att om det blir mer tryck så då blir den hetare och det är inte så bra, för det ska vara en riktigt sån här fuktig lägre trycksånga och det där. Då blir spanterna väldigt bra. Och det är viktigt det här när du lägger i spanterna i båten att du böjer dem i en överkrok som att den, så du tar så att säga, vi sa alltid så här att man tog livet av spanten på det sättet att den liksom, den bara gick
föll mot sidan riktigt så där, inte med någon större spänning, utan och det betyder det att den här spanten kommer till längden hålla bättre än som att den just och just med våld blir pressad dit. Precis. Och då kan det bli lite redan sådana här små brott. Ja, här var nog några när jag provade först att bara en som jag inte hade sågat ännu. Och det där, den ville nog inte ta den här formen. Jag hade haft den nog att ligga i vatten i typ 3 veckor nästan. Ja. För det är ju tyvärr så, det var sådana ungstorkat virke. Jag var lite rädd för att det, om jag sätter direkt i baslådan så då blir det nog ingenting av det. Men det är vanligt att man får lägga dem i blöt först några dagar innan man lägger dem i det här. Annars de här nya tapetborttagnings, har du testat så? No, jag såg där på kuggonskolan så hade de, och jag tänkte faktiskt att jag ska skaffa ett par sådana åt mig, för att jag har nu bara ett sådant vanligt liksom elkök och en kastrull, men det funkar ju jättebra. Det var någon annanstans också som jag såg att de hade samma system, och det är mycket tryggare, mycket mindre risk för. Jag trodde inte, men de fungerar jäkla bra. Ja. Att nu har de satt i kuggon med 2 båtar, samma sak, botten, hela botten är nya bord och det där spanterna, så alla spanter är nya. Och den där lilla burken har varit där bredvid och gett då ångar den där lånen. Riktigt bra har de liksom gått dit. Ja. Nej, det är nog häftigt. Ja. Sen kan vi... Nej, nu är det ju roligt att se en vänta nu, vad blir det nu då? 40, 50, 60, 70 år gammal båt ungefär. Det är riktigt tacka bara att det är fint det här. Fått ett nytt liv. Ja, det har varit ett jättefint projekt att göra det där. Här var ju jag har ju egentligen behövt göra åt utsidan någonting. Att den var ganska bra lackad den färdigt. Men så var det här, liksom alla de här grova, just botten och spanterna och det andra och det där. Men det är en trevlig och liksom hanterlig båt när den är så liten. Att jag kunde själv liksom alltid flytta på den när jag behövde komma åt någonting. Och så där. Och sen hade jag såklart en kollega då som hjälpt när vi basade. Ja. Det är ju typ det enda som man inte kan göra själv. Det är så fint det här. Det blir ju en sån här historia som båten är i användning. Det är riktigt en levande historia ännu. Som du berättar då, en typisk båt. En sån här passbåt betyder ju det att det var just en sån här som mellan stranden ut i stugan åkte man då och med folket som stod ut i sommarstugan och så här. Att det är ju helt bästa exempel på. Jo, det är precis en sån här vackert vedersbåt det här och det där. Det fungerar här i den här motorn är ju en, som vi talar om, en sån här 18 hästars Evinrud från 1958. Och den har ju också en fantastisk historia. Det var ju så att den är köpt begagnad till den här båten. Och det där motorns första ägare var Lasse Mårtensson. Just. Som ju byggde en av Finlands första glasfiberbåtar. Där i Johanneskyrkans källarvall. Och den där motorn var på hans båt då en säsong. Och sen sålde han den nästa år vidare till den här båtens ägare. Yeah. Och den fungerade, alltså vi körde i fjol. Jag och ägaren så det där. Det var riktigt, riktigt fint. Ja, det är härligt. Det är härligt. Ja. Att det är ju det bästa tänkbara när båten är precis som den har varit, i fint skick, och motorn fungerar. Fungerande motor i det där fint skick som den är. Det är jätte, och det som också är unikt, att alla de här beslagen, de där fantastiska knapparna och allting, och den här tryckloggen och allt finns kvar. Liksom. Ja. Och de här lanternorna är ju också helt suveräna, men de har alla varit loss. Och sen är de omkrommade nu. Nu när du pratar om beslagen så slår det mig det att det tyder mycket på att det här skulle kunna vara en telvabåt, för att de här är typiskt just telvaspollare de här. Jo, här var en igår den här Jorma som sa att det var att de är svenska, tror jag, där. De hämtade från Sverige. Att det tror jag. Men det kan hända med en telva sålde då. Jo, så de kom via, men jag förstår att de har gjorts liksom i Sverige. Precis, för jag har köpt på 60-talet nu från telva sån här där. Just det, ja. De är nu jättefina. Ja. Kyllä. Och sen är det så roligt, den där lilla den här, proppen där som du kan under gång så kan du dra upp. Och så har du en liten gummikon som du kan öppna. Och så när du kör så får du vattnet ur sen. Och det var den tidens länspump liksom. Just det. Och den funkar fortfarande. Där var det där gummi helt i skick fortfarande. Att det där. Alltså det fanns ju sån här i rostfritt, sån här Elfström-boiler hette den. Ja. I mindre segelbåtar.
För då är det just att det var en bygel som du trampade ut och så fick du tömma i båten när det började komma in. Just det, flera vatten. Just det. Ja. Det gick bra att montera på en sån här botten. Ja. Jo, men jag har nog sen lagt in en riktig länspump också, en el-länspump, för att den här det är nog att den, ja. Den där. När det regnar så blir den så snabbt våt här. Just det. Hej, men Erkki, det var roligt att sitta här och prata med dig en stund. Riktigt skojigt. Yes, vi ska gå vidare och titta här på mässan hur det ser ut här på mysavdelningen. Yep. Hej.